står här halvvägs till himlen i Bangkok. Det här är BTS-stationen Om Nutt och idag är det drottning Siri Kits födelsedag. Det firar vi med att öppna 5 nya stationer på BTSen. Vi åker snart till Bering, så Om Nutt är inte längre slutstationen. Köpa en biljett härifrån Bering till Om Nutt och trycker på 0 eftersom det är gratis på den här sträckan fram till 2 januari. Efter det kommer det att kosta 15 baht mellan Om Nutt och Bering, vilket innebär att mellan två stationer, en station blir det alltså 55 baht som är maxtaxen. Nu måste man lära sig en massa nya stationsnamn också. Bang Shack, Bona TV, Udom Suk, Bang Na, Bering. Men det ska väl funka det också. Nu är vi ombord på det skönt luftkonditionerade BTS-tåget mot Bering. Det här är premiärdagen och det är min första tur. Det här bygget, förlängningen av BTS, har hållit på sedan 2007. Men nu efter ett antal år så är äntligen det här klart och mutorna fördelade. Sista året har belysningen till och med varit på de nya stationerna, fast trafiken har inte varit igång. Hela bygget av BTS i Bangkok har hållit på sedan början på 90-talet och det har kantats av skandaler, korruption och olika olyckshändelser. Bland de mest uppmärksammade finns när man byggde på Sukhumvit Road och grävde stora hål för att gjuta pelare. Och då var det en elefant som ramlade ner i hålet, en stor elefant, och det var svårt att få upp honom. Vid ett annat tillfälle tappade man en flera hundra ton tung balk rakt över en taxibil som mosades som en råtta i en råttfälla ungefär. Stationen ต่อไป, stationen ปลายทาง Bering. ขอบคุณค่ะ. Next station Bering, Terminal Station. Thank you.